Varför dessa moln kring pannan, brorsan? För att jag är het och solen sticker. Min Hamlet, sluta att se allt i svart! Vadå? För att jag såg glasögon? Det är ett vackert drag hos dig att hedra minnet av din far. Men den som frossar i din egen sorg försöker ändra på naturens gång. Uppför sig inte som en riktig kar. Han är en lipsill och en virrhjärna. Om inte den allsmäktiga bestämt att självmord är förbjudet. Gud och Gud, varför blir allt i denna värld så trist, så tomt, så tråkigt, meningslöst? Fy fan. Han har varit död 2 månader. Nej, mindre. En bättre kung kan inte tänkas. Han var lik en gud i jämförelse med detta monster. Och mor har slängt de skor hon bar när hon plaskvåt av tårar följde far till graven. Varför? Ett meningslöst kräk kan sörja längre. Men hon gifte sig med den ni såg. Min farbror som blev kung. Min pappas bror. Men inte mera lik min far än jag är lik en gud. Ja, innan saltet torkat kring hennes rödgråtna och svullna ögon så var hon gift. Mitt hjärta sprängs. Men jag får inte att säga. Farväl min syster, nu är allting packat och klart och fört ombord. Hon lovar mig en sak. När vinden vänder åt mitt håll, försov det inte utan skriv ett brev och sänd iväg ner med ett skepp. Eller ring. Jag ska ju till Paris. Ja, visst. Och apropå prins Hamlets flörteri. Jag vet. Jag ska bevara dina visa råd. Som lås och bom för hjärtat. Bra. Käre broder. Not. Vem är det? Jag ser inget. Jag är din faders ande. Dömd till en tid att gå igenom natten. Åh, lyssna. Kära Hamlet, lyssna nu. Om någonsin du älskade din far så hämnas detta fruktansvärda mord. Mord? Hörru, du vet det sägs att när jag sov i trädgården så blev jag stungen av en orm. Med denna falska redogörelse har man bedragit hela Danmarks folk. Men hör, min Hamlet. Kom ihåg, den orm som dödade din far bär nu hans krona. Min farbror? Om du har några känslor i din kropp så hämnas detta fruktansvärda brott. Adjö, adjö, adjö. Och glöm mig inte. Nej. Nu finns jag bara plats för din befallning i detta rum som är mitt universum. Shit. Han vill bergis att jag ska hämnas. Shit. Er son är galen. Det är sant, och det är sant att det är synd och synd och skam att det är sant. Vad ger ni mig för den? Skalen vet jag inte. Kanske ledsen? Nej, det är något annat. Tro mig, att ruva på sånt mörker i hans ålder. Det här med att han bär så mörka glasögon inomhus. Nej, det är inte det jag menar. Ja, strunt i det. Nu fattar jag mig kort. Jag har en dotter. Har? Ja, än så länge. Och hon har gett mig, titta noga nu, det här. Hör nu på mig och döm sen själva. Har prins Hamlet skickat detta? Till den himmelska, min själs avgud, den högst förskönade Ofelia. Det låter inte bra, det klingar falskt. Förskönade. Visst tvivla på att stjärnor brinner. Och tvivla på att solen kan gå ner.
och tvivla på att lögn all sanning övervinner. Men tvivla aldrig på att jag älskar er. Min älskade. Adjö. Hamlet. Ofelia! Stanna! Men hur har hon besvarat prinsens kärlek? Hon har fått stränga order om att hon måste låsa dörren, säga nej till minsta lilla sak ifrån prins Hamlet, vilket hon gjorde. Resten vet ni själva. Han helt sjönk in i galenskapens mörker där han nu rasar. Tror du det är därför? Bevisa det. Visst går prins Hamlet timmarvis omkring och vankar här? Det stämmer alldeles. När han nu gör det släpper jag iväg min dotter in till honom medan ni och jag använder en viss spyware som gör att vi ser honom, han är oss. Men pappa! Nu kommer han. Sätt fart. Vi gömmer oss. Att vara eller inte? Det är frågan. Om det är mänskligare att stå ut med ett ruttet ödes alla olyckor än att ta strid emot ett hav av plågor. Hej! Hur har ni haft det? Vad länge sedan. Tackar som frågar. Bra. Bra, bra. Min prins här är presenten den ni gav mig. Som jag sedan länge velat återlämna. Är du oskuld? Förlåt? Är du vacker? Vad menar prinsen? Den sköna oskulden hamnar snart på horhus medan själva oskulden sällan är skön. Så har det inte alltid varit. Jag älskade dig en gång. Ja, ers höghet fick mig att tro det. Det skulle ni inte ha gjort. Var är din far? Hemma. Min prins. Lås in honom där så slipper vi hans narrspel någon annanstans. Herregud! Gå i kloster nu, farväl. Eller om du nu tvunget ska gifta dig så gör det med en idiot. De som kan tänka vet nu hur man passar sig för kvinnors falskhet. Gå i kloster! Skynda dig! Farväl! Kärlek är det då inte frågan om. Och det han sa, fast det var lite rörigt, kan knappast kallas galenskap. Han har något i sinnet som han går och ruva på. Och när de tankarna kläcks fram kan det här bli farligt. Därför har jag raskt beslutat att sätta P för hans eventuella galenskap. Ja, med första bästa tåg så skickar vi honom direkt till England och kallar det för en affärsresa. Det hjälper säkert. Men jag tror ändå att huvudorsaken till hans besvär är sviken kärlek. Ni bestämmer, men... Om prinsens mor fick träffa honom ensam och få honom att tala ut om sorgen så ska jag med ert tillstånd avlyssna vartenda ord. Försäger han sig inte? Skicka han till England? Eller spärra in en var helst ni tycker det är bäst? Låt gå. Försvinn härifrån nu. Trubbet brott. Det stank når himmelen. Jag mördade min bror. Nu måste jag be. Det här är omöjligt. Hur gärna jag vill så går min frälsningslängtan upp i rök när synden brinner i mitt blod. Jag blir helt passiviserad. Av de krafter som härjar i mitt bröst. Nu är det dags. Slå till. Nu ligger han och ber. Jag gör det nu. Men då far han till himlen. Men får du då någon hämnd? Tänk efter nu. En skurk har mördat far. Men vad gör jag? Hans enda son. Jag sänder den skurk till himlen. Hallå? Är det någon där? Ja, han kan ju alltid ångra sig. Det brukar ju fungera. Men... den som ingen ångrar känner. Men vad är det här? Kungens mobil. Den tar jag.
Han kommer snart. Ge honom nu en läxa och säg att han har gått på tok för långt. Var sträng. Jag vet, var inte orolig, men göm mig nu, han kommer. Nå, lilla mamma. Vad gäller saken? Min Hamlet, du har gjort din fader illa. Mor, lilla, du har gjort min fader illa. Nej, nej, du talar som en dåre. Jo, jo, du frågar som en hora. Vad är det med dig, säg? Vad är det själv? Vet du med vem du talar? Åh, ja visst. Du är ju drottningen, din mans brors fru. Och vad som är värre är, du är min mor. Nå, då får andra ta itu med dig. Ja, så jag, sätt dig nu och rör dig inte. Förrän jag har visat dig en liten spegel där du kan se ditt allra innersta. Oh, vad har du fått tag i? Vad var det? Är det en råtta? Den ska dö. Gud, vad har du gjort? Ja, nästan lika hemskt och grymt min mor. Som kungamord och bröllop med hans bror. Som kungamord? Ja, just det mamma lilla. Det du har gjort får himlens ansikte. Åh, nej. Ska det bli domedagspredikan? Bara för att jag har gift mig med din farbror. Se nu här på denna film som ni har gjort. Jag läcker den till tidningar och nätet om du inte gör som jag nu säger. Säg inte mer, min Hamlet. Du vänder ögat in mot själens innersta. Där ser jag... fläckar. Svarta, hemska fläckar som aldrig kan gå ur. Vad bra. Gå inte till min farbrors säng. Försök att visa någon sorts moral. Sen går det lättare att stå emot. Jag verkar kanske grym, men jag är god. Det börjar hemskt, men det blir mera blod. Jag ska till England. Vet du det? Ack ja, det hade jag glömt bort. Det är beslutat. Kom nu, min herre. Vi gör sällskap ut. Det är på tiden. För den här scenen är snart slut. Nå, Hamlet. Var är Polonius? På middag. På middag? Var? Inte där han äter, utan där han äts. Hör på nu, min Hamlet. Det du nu har gjort har tvingat oss att för din egen skull skicka dig bort i ilfart härifrån. Sätt fart nu och packa dina väskor. Redan ikväll börjar din färd mot England. England? Just det, min Hamlet. Bra. Om du bara visste hur bra vi ordnat det för dig. Du råkar inte ha sett till min iPhone. Fortinbrås. Prins Hamlet måste dödas. Gör det fort. Det här är inte några problem. Är detta tecken från en annan värld? Vad fan håller jag på med? Varför sitter jag här på tunnelbanan till England? Jag bara skjuter upp det som måste göras. Fuck! Från och med nu ska blodet i mig brinna. Förlorar jag står ändå allt att vinna. Du är mördare, va? Hur visste du det? Just a feeling. Du och jag behöver prata lite med varann. Mm.
söta flicka, vad menar du med din sång? Förlåt! Nej, du! Lyssna! Snälla, lyssna! Hur står det till, vackra fröken? Bra! Gudskelov! Vi vet vilka vi är, men inte vad vi blir! Tänk väl signa maken och maskarna som äter den! Jag tror hon yrar om sin far. Hur länge har hon varit så? Jag hoppas att allt kommer bli bra! Vi måste ha tålamod! Jag kan bara inte låta bli att gråta när jag tänker att hon ska lägga ner den kalla jorden! Det måste min bror få veta. Hej, du har kommit till Lärtes. Jag kan inte ta... Så tackar jag er för alla goda råd. Min vagn, tack. Godnatt, mina damer. Godnatt. Hallå, det Lärtes, Ophelias brorsa. Hon ringde just. Jag hann inte ta det. Hon lämnade inget meddelande. Vet ni om det har hänt något? Jag är ledsen för allt, men jag kan förklara. Jag har helt sjuka saker att berätta för dig. Det kommer hända en sak. Ring mig när du hör det här. Den man, just han som dräpt din egen far, vill mörda mig, förstår du? Ursäkta mig. Jag kom aldrig iväg till England och anhåller på det allra nådigaste att imorgon få träda fram inför era konungsliga blickar. Hamlet. Är det här någon slags skämt eller? Låt han komma. Det bränner till i hjärtat på mig när jag tänker på att jag ska få säga någon rakt i synen. Du ska dö! Ta det lugnt. Om man nu avbrutit sin resa för att återvända hit, kommer jag just nu på en välkomstkram åt honom som man inte kommer ur med livet i behåll. Men ingen ska ens ana skymten av ett brott bakom hans död. Och till och med hans mor ska kalla den olycka. Snor. Nu kommer sorg på sorg som om de sprang varann i hälarna. Din syster Lärtes har drunknat. Blir det inget mer än den här online-skiten? Vi gör vad kyrkan säger att vi får. Men hennes död är ytterst tvivelaktig. Om inte kungens order hade undanröjt vad som är skick och bruk i detta fall, hade man lagt henne i ovigd jord och stenar hade slängts i hennes grav. Tusenfall förbannad vare den usling som berövade dig ditt förnuft och dina ljusa tankar. Ophelia! Satan, ta din själ! Ta det lugnt. Jag älskar dig, Ophelia. Och 40 000 bröders kärlek kan tillsammans inte mäta sig med min. Visa nu vad du vill göra. Slåss, fasta, slita dig i stycken. Kan hända dricka ättika hinkar och äta upp en krokodil. Jag gör det. Du, din jävel! Lugnt. Du minns vårt samtal från igår, vår lilla plan. Lärtes? Inför dessa vittnen förnekar jag att jag haft ont i sinnet. Jag ber dig vara storsint och förlåta. Kan du förlåta? Jag har gjort dig illa. Tro på mitt ord, jag vill inget ont. Med alla mina känslor förlåter jag. Men herden säger nej. Jag accepterar inte någon försoning.
Till äran av din döda syster, Laertes, så tycker jag vi nu äter tillsammans som en enda stor familj. Det tror jag nog hon hade tyckt var bra. Hon ville nog helst inte att ni bråkar. Jag har ingen mat hemma. Nej, jag beställde till de andra. Vi visste inte om du skulle komma. Jag förstår. Sushi, det är jättegott. Min mor! Mår du inte bra? Men herregud, har det blivit något fel i beställningen? Nej, sushin. Sushin, kära Hamlet. Sushin, den är förgiftad. Förräderi! Hallå, vad händer här? Vem är den skyldige? Det är jag, prins Hamlet. Snart är du död. Och ingen medicin kan rädda dig. Du lever bara några få minuter. Jag är hemskt ledsen, Laertes. Det måste ha blivit något fel när jag bad om extra soja. Förräderiets redskap har du själv i handen. Rått och giftigt. Gav mig det straff jag har förtjänat för mitt svek. Här ligger jag. Reser mig aldrig mer. Din mor förgiftad. Jag orkar inte. Och kungen är den skyldiga. Ja, kungen. Var allt förgiftat? Sojan också. Gift. Du är den enda som inte ätit något. Nej, min kära Hamlet. Jag tog det säkra för det osäkra. Det måste man göra i min position. Du vet de här leverantörerna av takeaway. De kallas essential workers. Men de går ju för fan inte att lita på. Dåligt betalt, ingen utbildning. Och det blandar ihop beställningarna stup i kvart. Hallå? Är det någon där? Har han en lapp för ögat kanske? Ja. Då har han kommit rätt. Han bär din död i sina svarta handskar nu. Alla borta. Herregud. Ja, alla. Utom ni då, som andlöst har bevittnat detta. Statister och publik i detta drama. Fick jag bara tid. Men döden kallar. Om gåtan som jag lämnar efter mig försvinner in i tystnaden, så vänta ett ögonblick med evigheten. Om ni någonsin har hållit av mig, stanna kvar i denna jämmerdal för att berätta om mig. Urled är tiden på så många plan. Alltså verkligen. Och ve att just jag skulle födas och försöka vrida tiden rätt igen. Det starka giftet övermannar mig. Berätta för världen. Förklara allt. Jag tvingades. Eller jo, jag gjorde mitt bästa. I guess. Vad övrigt är tystnad. Just for fun.